La la la. Ah, det är monster. Dog. Ram. Det låter som TB. Jag missade skottjäveln. Ja, jag tyckte... Det kändes som jag läste om TV där. Vad fan? Jag såg inte att det var monster bredvid mig. Jag bara, går och bara... Oh shit! Missar skott när jag skjuter på honom. Råkade klicka på reload. Oh, det är monster bakom mig! Varför är spelet så läskigt? Då har jag tårna så bra. Åh, där så fint. Åh, orgasm. Okej. Då har jag skött sen. Åh, ett monster bakom mig! Bara, bara! Så är det. Var fan kommer alla monster ifrån? Jag vet ju att jag ska komma eller något. Vad i helvete är det för mat? Min fläkt. Stäng av det. Nej, men jag tänkte mer på vad sådär spelet. Boom headshot. Sitter du blir sur när jag säger att jag kommer vara DPS? Varför ska du vara DPS? Det är så tråkigt att tanka och jag orkar inte fixa helt nytt grej till min paladin. Varför börjar du tanka nu? Jag vågar inte gå in i det här rummet. Seriöst, jag vågar inte. Jag tror jag måste. Ah, ovanligt. Ah, jag har flashback i cykeln. Men jag ska... Jag ska enjoy the pain. Det känns ganska onödigt. Oh. En hiss. Congratulations. Men ja, jag vill upp. Okej, ja. Varför har jag bara 15 FPS? I've reached the top. You're almost here. I'll be waiting by the shuttle. Bra, den här killen i gilden är. Han frågar vart man fick en sånt Arcanum of the Dragon. Oj, helvete, det går en monster in här. jag är fullständigt seriös. Jag var i ett rum. Nej, jag var i en hiss. Det var inget hål eller någonting. Men så är det ett monster i hissen. Det var ingenting i den innan. Men här kommer säkert inte vara någon. Jag hör något kravla runt. Tror ni inte jag hör det? Normalt är det fan inte som låter. Pengar.
Enchant, Cloak, Greater Critical Strike. Oh, fin utsikt över staden. En flygande stad. Save point. What? Vem skulle köpa en enchant som ger 15 strength för 2 KG? Pausar jag den här.